Jag vill särskilt lyfta fram att vi har jobbat med olika typer av inkluderande metoder för att både forska om och bidra till en omställning till en hållbar skoglig bioekonomi. Ja, vi har hållit på med det här i 6 år i lite olika projekt, men just nu har vi gjort det i ett stort interregprojekt som heter Innovation för grön omställning av skogen. Ett test av en metod som heter landskapsresursanalys. Från början bygger det på ett lokalt utvecklingsperspektiv där man utifrån någon form av landskapsresurs vill utveckla ett lokalt samhälle för att kunna leva och verka hållbart där. Och eftersom det är en landskapsresursanalys så ligger det nära till hands för en skoglig bioekonomi. Och vi tyckte det här var spännande, det är en inkluderande process så vi ville testa om man kan använda den och anpassa den för just frågan om skogens många olika värden. Skogen är en resurs i omställningen till ett fossilfritt samhälle, men samtidigt ökar det trycket på biomassan. Fler efterfrågar samma skog så att säga. Och då är det ju jätteviktigt att kunna synliggöra vilka olika typer av värden finns det i den här skogen. Inte enbart att det är timmerts värde eller att det kan vara värde för naturbaserad turism, utan också helt upplevda subjektiva värden. Man får lugn och ro när man går i skogen. Det finns jakt- och friluftsliv och en mängd olika typer av värden i samma skogsområde. Det här är jätteviktigt eftersom det är en ökad efterfrågan på biomassa och konkurrens om skogen. Och det har hittills varit svårt att synliggöra just de här subjektiva upplevda värdena. Så det här arbetssättet skulle kunna vara ett underlagsmaterial när man tillsammans med relevanta aktörer och myndigheter vill planera hur ska vi använda skogen i det här området på bästa sätt för ett hållbart samhälle och för att de som bor och verkar också ska kunna leva här.